Tjenare, välkommen tillbaka till verkligheten. Alex bakom kameran. Och det är gött, Alex. Ja, men det är faktiskt skönt. Jag är tillbaka. Ja, du har varit lite sådär... Det har inte varit så jävla roligt att vara här själv första året liksom. Nej. När 90% frågar efter mig då. Nej, det var tungt liksom. Ja, men Kjell var ju här och hjälpte dig lite. Ja, men det var ju underbart. Det var bra. Ja, slappar man ju vara helt själv och lost va. Ja, har det hänt något annat här? Nej, jag har städat lite, har vi gjort. Ja. Så vi tänkte att vi skulle göra dig glad, så jag hoppas att du är rätt nöjd. Ja, jag är jätteglad. Rent och snyggt på bänkarna. Jajamän. Så jag försöker hålla det så, annars får du piska mig på fingrarna. Ja, men exakt. Vi har ju varit i Fårup Sommarland. Jag tror inte vi har släppt den här filmen här. Jag tror Rebecca kommer göra det på lördag. Det blir en sån här lördagsfilm då, va? Sån här bonusfilm. Men vi har haft det gött. Vi har haft jävligt bra väder. Väldigt varmt och ja, bättre än regn, eller hur? Ja, jo det. Så det har varit bra, har det varit. Och jag tror industrisemestern gick igång här nu också, så nu kommer det kanske vara lite lugnt här, för vi hoppas då, va? Men det har ju redan varit ett par kunder inne här. Bland annat en dam som kom med en skil. Det är ju, jag vet inte vad det är, det är Bauhaus märke eller någonting sånt där. Men hon var här med en lövblå som inte fungerar och så, det är ingen idé att laga den. Du kan bara slänga den, för vi tog 790 kronor timmen, va? Men så sa hon att hon tror att hon såg in i en gren. Och då öppnade den, så såg vi grenen och bara tog ut den då, va? Ja. Så hon fick den, så sa det kostar ingenting. Men herregud, då tjockade och köper lite bullar. Jag bara, nej. Jag vet inte om jag säger det till henne, men då är det bra. Ja. Det är gott att göra de äldre glada. Med sina billiga maskiner, va? Ja, men det är klart. Du, jag tänkte på... jag vet inte om vi kan ta lite kommentarer efteråt. Jag var och läste jättemycket igår kväll och vi har ju varit lite dåliga på att svara och så här då. Men jag tror Rebecca ligger på och svarar. Hon ringer till och med här nu, ska se här. Ja, tjena. Oj, det vet jag inte. Ja, vi ringde ju på den och sen ringde vi på den andra telefonen och så. Men vi har fått lite kommentarer och sådär att det är inte mycket, men det är några som tycker att det är lite livat i verkstaden. Det är väldigt stressigt och det håller jag med om. Det är grymt stressigt i det. Det är inte många som hade klarat den här persen. Jag står ju ändå helt själv med allt utan robotar och det är ju rätt mycket maskiner, va? Det är väldigt mycket. Vi har fortfarande runt 400 maskiner inne, men sen har vi ju Rasmus som hjälper till lite ibland och lite detta, men vi får ju petat ut i alla fall en 15 maskiner per dag ungefär då, va? Men ibland så kan man ju få in mer än 15 och då stiger ju den siffran då, va? Så är det. Och sen prioriterar vi lite då, va? Utan kommer någon in med en snöslunga nu, ja då åker ju den i kanten bara. Så går vi på trädgårdsmaskinerna. Kommer in ett företag som vi jobbar ihop med, många företag som har bråttom med grejer, och då får vi ta den lite förtur då, va? Så det är lite sådär, ja du vet. Det är en balansgång allting, va? Så nu fick vi in en hel del tvättar här, så jag ska göra de här tvättarna. Jag ska se om vi plockar ut några, om det är några tvättar vi inte har gjort tidigare, så gör vi en film på den då. Och lite annat. Vet du vad jag kom på? Nej. Jag kom på det att vi ska göra, vi har skrivit det på YouTube-sidan också, vi ska göra världens största, det låter maffigt, Världens största videobibliotek med filmer. Ja, det lät ju. Jag tror vi kommer fixa det. Jag vet inte om någon annan amerikansk sida har så mycket maskiner då, va? Men jag tänker ju på varje maskin. Det här är ju en åkare då, va? Här, det kan ju vara flera hundra fel på den här maskinen. Förstår du vad jag menar? Ja, jo. Jag kan ju lätt få ut 50-100 filmer på en sån här maskin. Är du med? Ja, jo. Startar inte, den har skurit. Det är remmar och det är service. Det är vajrar och det är det ena och det andra, va? Den laddar inte. Det finns så mycket grejer. Däck, byter växellåda och ditt och nattan då, va? Vi köpte en växellåda här till exempel som ska byta så här. Från nu. Och de ligger ju på ja, man ser bara. Fan vad de har packat in den här bra, vet du. Åh jävlar. Ja, du ser ju axeln här bara, va? Låda är ju i där då, va? Och en växellåda till en sån här kostar ju då
Den ligger på, jag tror inköpet ligger på någonstans 9 500. Och sen är det ut till kund då, så blir det några tusenlappar till där då. Så 12-13 000 ligger låda på. Och då får ju maskinen vara värd idag va. Sen är det några timmars arbete då va. Så är det. Men det ska vi satsa på och göra så mycket filmer som möjligt. Vi fortsätter att hålla den här takten så långt vi orkar. Och känner vi att det blir för mycket, då bromsar vi ner det lite grann. Kanske släpper en film varannan dag eller någonting då va. Men just nu känner jag fortfarande att jag orkar med. Det är inte bara jag som ska orka med, det är du som ska orka med. Och framförallt Rebecka då, som gör det strålande jobbet. Absolut. Filma, åker hem. Och du vet, hon kan åka hem vid 12. Sen när jag kommer hem fortsätter hon med filmen då va. Det tar tid. Det tar jävla tid va. Jag har en annan tråkig nyhet att berätta också. Jaha. Han som jag berättade om, Anders Förråd. Ja, just det. Som jag har följt ända sedan vi startade här. Han har ju varit lite min mentor. Han har ju lugnat ner mig lite grann. Han är väldigt lugn. Har du sett Ja, jo, han är väldigt lugn. Ja, väldigt pedagogisk och väldigt lugn. Så vet du, när jag kommer hem och han släpper sin film på lördag eller någonting, då får jag ett lugn, känner jag bara. ja. Jag vet ju vad han gör, jag vet vad han kommer göra, jag vet vad felet är på maskinen innan han har börjat på den. Men han gör det så bra, han är så lugn, förstår du vad jag menar? Ja, exakt, det är bara harmoniskt och så fick liksom. jag det beskedet, så skulle jag sätta den nu på lördag då och titta på han då. Och tänkte, undrar vad han kommer ut med nu då va. Men så såg jag ingen bild, så bara han satt på en jävla stol där då. Nej, då ska han pausa, då ska han lägga ner det då va. Jaha. Ja, det var ju jävligt tråkigt. Ja, det var ju väldigt dystert. Ja, men han ska bara pausa, så han sa att dörren är på glänt bara då. Ja. Men han ska prioritera sin familj, vilket jag förstår, och han har ett stort hus och du vet, det byter panel och det vet ju jävla underhåll och detta och detta. All right. Och det förklarar han jävligt bra då att han säger det att han hatten av för alla youtubers som ändå filmar, och det är så mycket jobb med det här då va. Och han lägger ju bara ut en i veckan. Vi lägger ut dagligen. Du kan tänka dig vilket mer av det va. Ja, jo, det är klart. Men jag tycker ändå det ska vi ändå satsa på detta och ha ett par tusen liv. Att alla maskiner till slut om ett par år ska finnas på våran sida. Vi får ju göra kategorier riktigt sen då, göra om allting då va. Ja, men jag skickar faktiskt ett meddelande till honom. Jag försökte skicka på hans hemsida där alla skrev då. Men jag får inte ut kommentaren där, så jag vet inte vad jag gör för fel då va. Men jag skickade ganska fint till han här att jag tycker att det var synd att han slutade då va. Ska jag se, jag kan läsa upp det här, kan jag göra. Ja, det var lite synd faktiskt. Ja. Eller så här, sluta, men den här pausen liksom. Och då vet man ju inte hur lång den pausen är. Nej, precis. Och om man har det som lite rutin att ha, som du säger, någon lördagsslutt där liksom. Då saknar ju den direkt liksom. Ja. Så är det ju. Jag är jävligt glad att han svarar med då va. Jag skrev så här till honom. Hej Anders. Tack för alla timmar du har lagt ner. Och tack för all inspiration genom åren då. Jag har följt det sedan vi själva började med YouTube. Och ditt lugn och sätt att vara har betytt väldigt mycket för mig då va. Det är tråkigt att höra att du väljer att ta en paus. Jag hoppas att du känner stolthet över allt du har byggt upp och du har hjälpt och inspirerat många, och mig inkluderat då. Stort tack för detta, lycka till, jag hoppas vi får se dig tillbaka när lusten och motivationen kommer tillbaka då. Ja. Då skrev Anders så här då. Hej Nicke, tack för de fina orden, det betyder verkligen mycket. Det har både varit roligt och lärorikt att hålla på med YouTube, och att höra att jag har kunnat inspirera dig och er gör mig riktigt glad. En eloge till er hur era kanal utvecklas. Det är riktigt kul att se. Ni får bära facklan vidare. Just nu känns det bättre att meka och göra mina grejer utan kamera. Så en paus, det är vad det behövs då. Ja. Jag är glad över det vi har gjort på kanalen och tacksam att alla som har följt med på resan, inkluderat oss då. Dyker lusten upp igen och motivationen hittar tillbaka. Kanske han börjar igen då. Sen skriver han, kanske dyker upp genom dörren ner hos er. Klassen på Brightergrams är ju fantastisk. Herrejävlar. Och då svarar jag, välkommen ner, jag bjuder på glassen då. Ja. Så det var kul. Ja, det var fint faktiskt. Ja. Det var ju häftigt. Men jag önskar göra en film med honom när han kommer ner i så fall. Ja, men det är klart. Så. Och jag har tänkt flera gånger och ta kontakt med honom, för han är ju i Hisingen, vet du. Ja, du vet inte vad det ligger. Nej, vet du inte vad Hisingen ligger? Nej. Det ligger ju 3 mil härifrån. Ja, okej. Du har ju först har du Kållered.
Lindome, Kållered, Mölndal, Göteborg. Ja, just det. Ja, där Ja. ligger Hisingen. Jaha, okej. Så det är ju inte långa vägen, va? Nej. Så är det. Så du ser ju, och vi håller på med en film om dagen. Och det är jävligt mycket. Det är inte många som lägger ut en film om dagen så här. Jag tror inte det, men vi kan ju göra det. Vi ska ju ändå göra maskinen, eller hur? Ja, men Då precis. kan man lika gärna filma den. Och kan det ta längre tid för mig. För jag menar, vi kan inte, ofta så när vi gör maskiner, reparationer, så kan vi inte ta med hela reparationen. Vi klipper ju rätt mycket som inte folk ser egentligen då, va? Ja, jo, det är klart. Man kanske tar väck någon topp eller någonting och så, du vet, klipper vi och så får jag stå och putsa på den en halvtimme eller något annat, eller samtal, eller det kommer in kunder och dittan dattan då. Så det är rörigt här. Det är jävligt rörigt och det kommer fortfarande bli rörigt. Och det kommer inte bli bättre, det kommer bara bli sämre. Det kommer bli mer rörigt ju större vi blir på YouTube, så är det ju. Det är ju många som ringer hit också, många som lämnar in maskiner. Vi har ju fått mycket mer att göra i verkstaden på grund av våra följare. Ja, jo, så är det ju. Och det är vi ju tacksamma för. Absolut. Men frågan är hur länge vi orkar hålla tempot då, va? Men så är det i alla fall. Det var en liten förklaring där i alla fall. Men jo, så här är det. Den här maskinen. Det här är en riktig monstermaskin. Den heter FR 2318 FA. En gånger 4 då, där det är fyrhjuling. Den har till och med servo på sig. Alltså servostyrning. All right. Så när du startar denna så sen här. Och det är ju väldigt ovanligt. Vänta, jag ska sätta på här. Okej. Så den här är ju otroligt skön att köra, va. Så hittar ni en sån här hyfsat billigt på Blocket så är det ju en 2318 ni ska köpa, va, om ni får den till bra pris. Jävlar. Man behöver liksom inte göra någonting. Så den är ju suverän att köra då, va. Den är ju hur god som helst att köra. Och det är rätt stor motor på den också då, va. Så är det. Du, den har vi. Den går som en patta skit. Det hörde du, va? Ja. Sen har vi den här som bara klickar. Förmodligen kanske motorn har rasat eller någonting. För den går ens inte runt den här maskinen. Vi ser hur fan man låser den då. Där. Ser du? Det finns ju kraft i batteriet men den går inte runt. Det sitter ju ändå en hyfsat bra motor i den, va? Så någonting har hänt där. Mm. Du får välja idag. Ska jag välja? Ja, du får välja maskin. Antingen kör vi den eller så kör vi den. Det var länge sedan vi körde en partner så Kör vi den. kör vi nog den här. Då kör vi igång. Första jobbet efter semester. Det andra jobbet. Så det känns gött, gör det. Mm. Och det här att det är lite stressigt hit och dit, det får faktiskt våra tittare, det får de acceptera. Det finns ingen val på den biten. Nej, det går inte. Jag kan inte bli en annan människa. Jag är den jag är då, va? Ja. Är det lugnt, inga telefoner, gött väder och det är svalt och fint och det inte kommer in massa folk och jag blir störd, då kan jag ju vara så här lugn, va? Men sen så hoppar man upp ett steg, va? Ja, men så är det ju. Så är det. Men du, vi börjar med att ta väck de här huvarna för de gillar inte jag överhuvudtaget. För de är alltid i vägen. Nu ska vi se. Då lossar man den bara då, va? Och så den är väldigt lätt. Det är bara att ta fram den lite och så putta fram den. Så lyfter upp den. All right. Så blir man av med den huvudet. Då kan man stå och jobba lite lättare med det. Nu finns det ju lite olika grejer kan vara på denna dag. Så om vi tänker efter lite nu. Det finns 2 grejer som jag tror att det kan vara. Det första är den här kompventilen som sitter i här. Som kan gå sönder den fjädern i motorn. Då blir den sån här. Oj, okej. Då går den sönder. Men jag reagerar något annat nu när jag gick förbi här. Och det är det här. Är det olja eller? Jag vet inte. Ja, det är olja. Rena jävla olja är det. Så det känns ju som blocket har spruckit eller någonting där. Eller så har den tryckt ut. Jag tror... vad hade du gjort, Alex?
Vad jag hade gjort? Ja. Jag hade ju köpt en ny. Du hade ropat på mig. Ja, jag hade ropat på det. Fan. Det kan vara en annan grej som är ganska vanligt på de här motorerna med. Det är att flottören hänger sig. Och vad händer då? Ingen aning. Då är den öppen, då rinner bensinen upp här. Och så fortsätter den rinna här, rätt in i motorn. Sen fyller hela motorn med bränsle. Okej, ja det... Och det kan man kolla lätt genom och då blir det sån... Då är hela vevhuset är fullt. Det blir stopp då, va? All right. Så jag menar. Ja. Det kan man lätt göra så här. Ja, luktar igen. Så det luktar bensin. Jag känner ingenting direkt. Nej. Tyvärr, fel nisse att fråga, vet du. Du vet hur olja ska se ut, va? Ja. Om vi kollar på den här nu så lovar det här är inte olja, det är bensin. Oj. Ja, det var inte mycket till olja i alla fall. Ja. Så det var ju skönt för henne att motorn inte är kass. Så den flödar över. Det är det som är problemet. Vi ska se hur mycket bensin det har hunnit att bli i den här rackaren då. Ja, det är så jävla mycket som man ser den sitter ute. Det är ända upp hit är det. Ja, det verkar vara en jävla del. Så det är flera liter i här då. Så då får vi göra så att det här var ju väldigt bra jobb. Det här var inte vi har filmat innan, så det. Nej. Så det är ju kanon. Jag antar att det inte händer så ofta, eller? Nej, det händer säkert. Men jag tror att många... Jag tror inte vi kanske inte får... Många fixar kanske detta själva då, va? All right, ja. Jag vet inte. Kolla här nu. Det är ren bensin, vet du. Man hör att det skvalpar. Vi går bort från suget så länge. Ja. Nu får du vara ganska nära med. Det var inga mikrofoner eller någonting. För att Rebecca är på väg ner med allt det. Så vi filmar ju med Alex telefon då, va? Så är det. Jag tror att vi kör idag i alla fall. Vi kommer filma denna. Kanske filma ett jobb till. Jag vet inte. Vi får se vad Rebecca säger. Sen kör jag nog åkare hela dagen här. Och imorgon kör jag bara högfortsättare. Och sen tar vi motorsågar när Rasmus kommer ner då. Och trimmer. Så kanske vi får väck en 20, 50, 40 maskiner eller något innan det får vara. Så är det. Ja, men det är gött väder. Ja, det är det verkligen. Ja. Man ser lite svalare nu. Hur har du haft det hemma då i lägenheten? När det har varit så... Vad sa du nu? Hur har du haft hemma i lägenheten när det har varit så varmt? Ja, nej, men det har varit väldigt skönt faktiskt. Ja, det. Ja, jo, men då har... För jag vet, i den gamla lägenheten var det ju väldigt... Ja, det gick ju inte att vara där. Nej, men den här var en himla stor skillnad. Du väljer att ta ut spittet också då, va? Det här kommer ju att utnyttja bensin nu, vet du. Och för att inte starta en brand nu då, va? Så måste man ju täcka den här noga så att det inte blir något blister här nu. Så den här, Right. ja. Så det här siktet är genomslut, så kan jag lova dig. Oj. Oj. Det får vi bara slänga då, va? Så en normal människa kanske hade bara gjort så här, hade legat så här. Och så hade man bara vritt och bara sprutat. Det hade ju tagit eld så in i helvete. Så det är ju jättefarligt det här, va? Ja. Så du måste täcka det här nu ordentligt. Den här får vi linda in i någonting, papper eller vad fan som helst, va? Det får inte komma en gnista där. Överhuvudtaget. Varför ringer det bara 3 signaler? Jag vet inte, det är Det är jättekonstigt. Rebecca som har ställt in telefonsvararen för tidigt, va? Jag vet faktiskt inte. Nej. Pausa där eller? Välkommen tillbaka Okej. välkommen till Fjällfrontmarna. Ja. Ja. Vi kan ta det. Det är 97-25, vad är det för maskin? Är det åkare eller är det en handelsutare? Jag Du, jag får ditt telefonnummer där också.
Ja. Ja. 1, 2, 3, 4. Jag vet att jag gjorde jävligt mycket maskiner innan jag gick tangenstippare. Vi sopar nästan rent senare. Vi ska se när 92, vad får vi? 97, 25. 97, 25. Vad har du för fel på den? Ja, okej. Ja. Men du, jag hittar inte den här direkt. Men jag ska lite upp den så ringer jag tillbaka. Bra, säger vi. Hej. 97, 25. Ja, vi får kolla vad fan det är för maskiner. Då ska vi se om den har slagit färdigt allting här då. Den börjar låta ganska full den här manicken. Denna? Ja. Ja, den är bara dit. Jaha, okej. Det är Fullt väldigt det där. Men du hör att den är tom i... Ja, kanske var kvar det. i det. Ja, kanske var det som lät lite annorlunda. Det kan det vara. Ja. Det kan det vara. Då ska vi försöka och kolla här på bensin. Åh herrejävlar Det ja. kommer från sändstiftet där det bara rinner ut, vet du. Om du tar den nu och håller i handen så Ja, medan jag startar. det kan du glömma. Det gick inte. Nej, det gick inte den här gången. Nej. Nej, det är rätt. Men jag är väldigt rädd för detta. För det här blir en brand, va? Det är inget snack om det. Kommer det minsta lilla jävla gnista där och ångan, då säger det pang, va? Så vi lägger den där så kör vi lite försiktigt här. För papper är ju inte så brännbart, tänker jag. Nej, men jag tänker på... jag tänker på att det inte ska bli någon gnista, va? Men nu får du akta lite där. Oj, Du kan filma den då där. Så. Ja, filmar så. Jag ska börja göra klicka där. Och det här. Det är bara... Ser du? Ja, jo. Jäklar. Ja. Så det är bara möla bensin, va? Så nu rinner det ju säkert fortfarande ner där. Så vi måste ta väck slangen. På förgasaren där. Annars fortsätter vi att ner där, vet du. Och det är inte så jävla bra, eller hur? Nej. Ja, och där satt. Så. Ja, det vet ju ingen bensin kvar, vet du. Det är nog tomt här. Hallå? Det är helt jävla tomt. Så. Det ligger en flottör i där. Som ligger så här. Så när bensinen kommer ner så höjs den. Trycker upp nålen så kommer det inte in någon bensin. Okej. Förstår du vad jag menar? Sen håller den balansen när du kör då, va? Så är det. Men... Så vi måste ha ner den. Vi måste ha ner den och kolla varför den har hängt sig, flottören där, va? Det är det som är problemet. Ja. Jag tänkte just fråga det. Det måste ju varit någonting som har hänt där. Helvete vad bensin på bänken här, vet du. Ja. Men man ska ha stor respekt för detta. Helst nu när vi är en verkstad eller man är en laggård eller vad som helst. Det kan bli en riktigt stor brand, va? Vet du om ni sprutar ut någon liter mitt på golvet eller på någon bänk eller vägg eller någonting då, va? Ja. Då kan det även börja brinna, va? Så var jävligt försiktiga när ni gör detta, va? Känner det luktar, va? Det luktar så. Det luktar inte mysigt. Så. Då har vi ut mestadels bensinen i alla fall då. Vi ska ut ett litet nytt tändstift där och så
kommer säkert bli bra. Nu ska vi se varför den flödar över då. Om man inte är så teknisk och så med detta. Om man känner att fan, jag vill inte lägga ner den tiden. Eller jag orkar inte väcka med den. Jag ställer in den i garaget. Så får den stå där. Så står ju den till den blir gammal och dör då. Då kan man ju sätta på en bensinkran här. Om man vill. Okej. Och så stänger du av den. När du har kört. Och nu ska köra så bara öppnar du den. Och så kör du. Och klipper du. Och sen kör du in i en verkstad och så bara stänger du av maskinen och bensinkranen. Då kan den inte flöda över. Ja. Hänger med? Ja. Så det är ju en variant då va. Så hade hon sagt det till mig nu att jag vill inte lägga en krona mer på den här jävla maskinen. Jag är ju så trött på den va. Då hade jag kunnat säga, ja men du, jag fixar en kran till det då. Och suger ut och lite av detta då. Right. Så blir det ganska billigt för henne där då va. Så det är ett alternativ man kan göra. Det var ju Då smart. finns det sådana kranar. Det var ju fullt med sådana kranar vi ska se. Okej. Man ser vad fan jag har någonstans. Ja. Ja, det är inte lätt att hitta. Ja. Det är inte lätt att hitta. Nej, inte alltså. Det var ju ingen ordning på grejerna. Nej, jag menar det är nog en liten härva där. Sen har jag väl varit där och pillat lite. Jag har ganska bra koll ändå vad har grejerna va. Mm. Men det här hade jag ju ingen koll på överhuvudtaget. Ja, men det är en sån här kran är det. Fast den är ju så i bägge ändar då. Förstår du här? Ja, du visade lite snabbt där så att... Nej, men då sitter det en sån. Där och där. Okej. Så stoppar man in slangarna så bara. Pang. Ja, Och så har du just det. bensinkran där då. Okej. Ja, då hänger De jag här med. sitter ju i tanken då. Okej. Men jag kommer nog sätta dit en kran för henne ändå där. Så att det här händer igen. För det är rätt bra att ha en kran där. Till exempel på vintern. Så att det ligger gammal bensin i där. Kan man klämma in en kran där. Så nu har vi klippt färdigt över vintern. Och den ska stå över hela vintern då. Va? Så bara stänger du av bensinkranen. Så startar du och så till den dör. Då är den tom och fin här då va. Ja, men då så. Ja. Så är det. Nu ska vi se om vi slipper att plocka ner förgasaren. Jag tänkte om vi kunde ta den. Ta genvägen. All right. Men det blir ju oftast. Alex, vad blir det? Senvägar. Ja, precis. Jag fick ju den fina tavlan där. Ska se om jag kan ta den. Jag sitter ju så in i helvete i början av här. Ja. Kommer inte åt att vrida vet du. Det var lite synd. Så. Ja. Har det varit varmt i verkstaden då? Nej, det var ganska svalt här inne faktiskt. Ja, det brukar vara svalt här inne. Det är jävla skumt ändå. Ja. Ja, men det har varit himla skönt faktiskt. Ja. Ja, det är gött. Det är gött vet du. Jo, men det är ju det. Har du saknat att pilla på maskiner? Ja, men det är klart jag har. All right, det har det. Det har jag. Alltså semester, det är gött. Det är gött också vet du, men det är inte bara semester. Jag har 2 gamla ungar också. Och en kärring som, ja du vet. Ja. Ja, det är klart. Som vill göra allt möjligt då va. Ja, det låter inte som en semester. På semester. Ja, det är klart. Ja. Fan vad dumt den satt där. Jag tror fan vi får plocka ner förgasaren ändå på den. Herrejäklar, okej. Man kan kontrollera den på ett annat sätt när vi plockar ner den då va. Så vi gör så, vi river ner den. Det gör vi. Ska vi se här då. Då får vi släppa den bara. Tidigare. Jag har glömt av vilket håll man skulle.
Och du vet han Nils Nedin, han som kopierar våran kanal lite grann, den 12-åriga grabben. Ja, just det. Ja, Han släpper ju filmer nu ett par stycken i veckan. Vet du. Ja. Jätteroligt. Häftigt ju. Han har gjort en jävligt bra låt också där. Ja, okej. Ja. Ja, shit vad häftigt. Jag hörde den låten du hade gjort med... Vad heter det? På AI där, där vi gjorde morsans bil. Ja. Den var ju görbra den låten. Ja, det var lite mysigt faktiskt. Och det är ju många som frågar, en del som frågar vem som sjunger. Och vem har gjort låten. Och lite av detta. Men det är ju AI som gör dem. Mycket av det. Ja. Så först gör man så här att man skriver en text i ChatGPT. Och så säger man till ChatGPT, gör en låt. Så gör den en låt. Det är så det funkar, va? Ungefär, ja. Och sen kopierar du den låten och klistrar in den i en app som heter Sono. Och sen kan man ju välja då vilka musikinstrument, mansröst, kvinnlig röst, jazz, rock, punk och ditt annat. Så ställer man in det och så trycker man create. Och så tar det några minuter så pang så har den gjort en låt. Ja. Och det är inte säkert första blir bra. Men det är väldigt, väldigt roligt. Ja, men det är det. Speciellt liksom att alltså, nu är det ju väldigt enkelt. Alla kan ju bli låtskrivare nu, man ska säga. Ja. Så att det vart ju... Sen var det en kille till som jag såg igår. Han har inte svarat, den killen då, va? Han har skrivit att hur hypar man? Och jag kan inte förklara det på ett bra sätt. Så jag får försöka göra det. Men hypa, det betyder ju att boosta kanalen. Så tycker ni våran film var bra så hypa den. För då går den ut till fler personer. Lite så, va? Ja, precis. Alltså, det blir väldigt... Alltså man hypar ju kanalen då, boostar den som du säger. Ja, och då tvingar man YouTube att men det här är bra grejer. Ja, just det. Så blir det. Så det är lite kul. Och där finns ju nedanför någonstans i fältet. Ja, precis. Under själva rutan när man tittar då, kan man säga. Ja, precis. Då. Men jag vet inte om det går med de gamla filmerna, för jag tror att det är något ganska nytt, va? Ja, jag vet inte hur det där funkar. Kolla här, det droppar till och med där. Ser du? Så det droppar där. Ja, det gjorde det säkert. Så gillar ni våra filmer och vill att vi växer ännu mer, så hypa dem. Så mycket ni bara kan, va? Jag tror man bara får hypa en gång i... Pissebött, vet du. Jag tror att det är 3 filmer i veckan eller sådär. Ja, det kanske är det då. Ja, 2 eller 3 eller. Ja. Precis. Den här är guld värd. Lång 8. Den går ju alltid till sådana här grejer. Och till klipp och du vet alla möjliga. Okej. Jag tänkte faktiskt i veckan. Om vi skulle åka ner till Biltema och ta en kurv. Det låter gott. Och så går vi runt i verktygen här och visar lite vad det är för startverktyg man behöver egentligen. För att laga lite gräsklippare, motorsåg och... Det låter ju strålande grejer. Faktiskt. Så kan vi plocka ihop ett kit där. Ja, men det tycker jag. Och gå igenom de verktygen, eller hur? Ja, men det är klart. Det tycker jag. Låter som en perfekt fredagsgrej. Ja, vi kanske till och med kan ge bort något till någon följare. Ja, det låter ju ännu bättre. Ännu en giveaway. Ja. Kan man säga. Det hade varit kul. Så får du också lära dig lite, Alex, om verktyg och sådär då. Ja, men det behövs ju faktiskt. Det är bra om ni kan stoppa under lite papper där bara så ni får upp den där. Så att ni knäcker sönder någonting med stag och lite sånt då, va? Men då har vi plockat väck allting. Plocka väck de bultarna där också. Så. Glöm inte att lägga allting i ordning. Så vi inte ger bort det. Sen har ni en liten fjäder där. En liten... Den får ni ta väck. Jag kan ta väck sista gången där. Där. Ska jag se. Så. Sitter en liten fjäder i det lilla hålet. Och så sitter ju armen i det stora hålet där då. Så, nu har vi ner för gasen. Då ska vi ta och titta på den. Vad det kan vara, Alex, med den. Jag tror att det har kommit in någon skit, helt enkelt. Nu blåser jag i där då. Nu är fullt med soppa i där. Vi testar sen. Vad tror du är någon skit?
Ja, jag tror det. Jag har kommit in någon skit där. Kan det vara? Det känns som det. Jag vet inte. Nej. Du vet inte. Nej. Tittarna vet inte. Så det blir spännande. Det var bra att du valde den här, för det här var ett bra jobb. Det var det. Ja, tycker jag. All right. De här kan sitta utav helvete, de här. Mm. Jag sätter skärmen där på den här skruven. Det finns både stjärna och spårmästare. Det är bättre att ta spårmästare i så fall. Jaha, okej. Jag tror det var bättre med stjärna. Nej, du får ju bättre tag i här, vet du. Ja, okej. Ja, men då så. Sen kan du ta spårmästare och köra på då. Mm. Det droppar rätt fint det. Ja, den är full med bensin, vet du. Så jag fick upp. Ser bra ut allting. Här kan man ju se om det är vatten och grejer då. Det är det ju inte. Det har hänt någonting här. Det verkar ju funka allting där. Jaha. Varför flög den över? Kan det ha varit något tillfälle som har hängt sig? Så menar jag. Ja, Jag vet inte. nej. Kan det vara gummibeläggningen som är kass? Nej, det är det inte. Kan det vara skadad den här gummibeläggningen på något sätt? Jag vet inte. Det blir lite osäker faktiskt. Ja? Och det var ingen skit i den heller. Nej, inte jag vet. Fick en jävligt skum packning där. Det är ju några gags här som har kommit in här. Jag tror att jag ska blåsa rent det där väldigt försiktigt. Det låter Det vettigt. kommer jag att göra med breakbeam över tunnan där. Jag tror det måste ha varit något tillfälle till. Sen vet jag att jag har haft problem med de här jävla förgasarna tidigare. Va? Var noga nu när det blåser, för att den här packningen är väldigt svår att få tillbaka sen. Men då får man ju byta den packningen i så fall, va? All right. Jag tror det kommer någon när vi ska se. Det kan vara Rebecka. Jag tar och kollar det så får vi stänga av så fall. Ja.
det kommer lite barn och någon familj där. Jag tror vi pausar lite där då. Ja. Ja, vi fick in en stiga här nu. En elklippare. Som låter så här. Oj. Rasslar hela jävla maskinen. Men du hör att det fortsätter då. Det är tydligt på att kniven är lös eller någonting då. Vi kan bryta lite där. Ja. Ja, ursäkta för alla avbrott. Men ni ser ju inte det ändå för det klipps ju bara där. Ja, jo. Kolla vilken gullig maskin jag fick in. Sopmaskin. Vet man vad man gör med den? Ja, borstar runt saker. Ja. Sopa grus och lite sånt där. All right. Framför sig. Så den har gaggat igen i förgasaren tydligen. Allting sitter stenåt där fast. All right. Inte fan vad de har gjort. Jag gjorde så här nu. Att jag gjorde rent förgasaren lite här nu. Medan jag köttar med kunderna och satte ihop detta igen. All right. Så gör vi så att vi testar detta. Jag tror att det här kommer funka bra. Så. Allting tyder på det. Allting tyder på det. Mm. Ja, det är bra. Jag brukar alltid göra så här. Att nu är flotören, nu trycker jag ner nål och tätar där. All right. Nu är det bomfast. Nu går bensinen igenom. Okej. Okay. Jag hör att det kommer ett litet blåsljud. Precis. Så. Ska vi se här. Jag hatar det här pilliga fjädrarna. Ska vi se. Sätter vi en där. Den blir görfin här den för oss. Ser du det? Ja. Jag ska få den första egentligen. Men spelar roll. Den är rolig du. Så. Ja, vad händer här nu då med din lägenhet och så? Du kommer till kapp och är allting färdigt invändigt? Och... Ja, I wish alltså. Nej, det är lite små detaljer kvar och så. Nej, I wish alltså. Jag önskar. Så att, nej. Det är lite kvar. Det är lite smått och gott kvar. Jag fick ju slänga min gamla soffa till exempel. Så jag ska ju leta efter en ny här. Och, ja, okej. Tror faktiskt att jag har hittat den. Så att det blir då bra. Ja. Och vad sen? Svärmors granne hade tydligen en över. Så att skulle få en. Så att, ja. Men de skulle höra av sig så vi får se. Det är jättebra. Ja. Bara så att man kan sitta ner och kolla på tv lugn och ro liksom. Egentligen skulle jag ju kollat den packningen där men jag gör inte det i detta läget. Ja, okej. Ja, nej men det finns ju alltid någonting man vill fixa och sådär så att. Jag förstår det. Så att det får ta den tid det tar helt enkelt. Jag förstår det. Ja. Det är som det är. Ja. Dra inte de här för hårt nu. Du kan dra sönder dem. Kan bara dra fast dem och så lite till. Men tjejen har börjat sköta grejerna rätt bra tycker jag hemma nu. Ja. Man ser en skillnad där faktiskt. Så att det känns ju väldigt bra. På henne då? Ja, lite så. Nej, men jag tror att det varit ju väldigt mycket för henne där. Att det varit skönt för henne att nu trivs hon i den här lägenheten va. Ja. Så att, ja. De här öppna ytorna, det gör ju så otroligt mycket liksom. Man kan inte känna sig som en inträngd hamster. Funkar inte. Nej. Vi pausar lite där. Ja. Ja, ska jag sätta ett slangen där också tänkte jag det. Jävla dumt fäste de ut det. Har vi sett tidigare. All right. Så. Ja. Är det så är det så. Ja, det blir mycket avbrott. Jävla avbrott hela tiden. Ja, det blir en del. Det är så det är. Ja, livet i verkstaden.
Sen är det vissa som har kläckt också, men det är inte många. Vissa har sagt att de kan inte filma innan det börjar eller efter jobbet. Ja, jo, men det blir ju... Det hade vi aldrig kunnat göra, vet du. Nej, alltså Det kan vi aldrig göra. Det finns inte en möjlighet. Vi jobbar ju så jävla mycket ändå som vi gör. Va? Kan vi inte vara kvar och filma. Det finns ju inte... Nej, och så ska jag... Jag inte på den kommentaren, tyvärr. Nej, jag menar, Becka ska ju ha sina filmer och sen ska hon börja... Nej, alltså det blir bara gröt. Ja. Det funkar ju inte. Fan. Så. Vad tror du om detta? Eller tror du det kommer funka, eller? Jag vet inte vad du hann göra med förgasaren sen, men eftersom att du sa att... Jag tror det har varit någon skit i det. Något tillfälligt eller någonting sånt där. Va? För allting såg riktigt ut. Mm. Jag gjorde rent alltså mycket det gick bara, va? Ja, då ska det ju funka nu. Ja. Sen har vi alla våra luftslangar har vi inte fått byta än, för den sköt ju i taket här. Och får bara komma förbi där. Ja. Så han tar ju min slang här nu. Så det blir jävla gröt av allting här. Ja, vi ska göra om det med de här slangarna nu, va? Mm. Det blir riktigt. Här är fortfarande lite grötigt. Jag vet inte all skit kommer. Det här är Det är ett jävla rör också. Ja, Okej. det är bra att ha. Som hävan, vet du. All right. Ja. Kommer du ihåg hur många liter det gick i den här reklam? Det var 1,2 eller? Jajamän. Ja. Bra. 1,2 liter. Ja, men då så. Jag har ju ströpit den. Men ventil i taket där. Jaha, okej. Den går lite fortare, tyvärr. Men det är bara för att de inte ska välja över då, va? Man får lite tålamod. Ja, annars skulle det väl gå jävligt snabbt. Ja, och väljer över, vet du. Så. Och det är klart. Strålande. Men det ser... Perfekt. Byter vi stiftet här också då. Vi får se om det kommer någon mer soppa där. Det var ut. Right. Och så kolla på alla dem, för jag litar inte på tändstift. Det kan vara sönderklappade, va? Ja. Och så står man och startar inte och du vet. Och så tänker man inte på att det är stiftet, va? Nej. Jag har råkat ut med det stor jävla många gånger på. Så. Vad tror du om världens största videobibliotek då? Alltså, det hade ju varit lite häftigt om man kan säga det liksom. Låter det som en utmaning, eller? Ja, det låter som en jävla utmaning. Ja. Ja, men det är det inte. Om vi nu orkar hålla det här. Ja, det är just det som är utmaningen. Orkar man? Kan man? Finns det möjlighet? Alltså det är mycket om och men och kanske. Ja. Så att det är därför det blir en jävla utmaning. Jag är ju tvungen att jobba ändå. Det är bara frågan om det räcker om det då. Ja, för men sen kommer ju lågsäsongen. Hon måste bli snabbare och snabbare, tycker jag, eller? Ja, alltså det blir väl lite mer som rutin. Ja. Hämta lite bensin som var så till dig. Nej, det har jag inte gjort. Då får vi prata det. Tack för soppan. Nu får ju vi ha lite koll på denna och se så det verkligen funkar det här då, va? Ja, det är klart. Jag tänker det är ingenting som rinner här nu och så här, eller?
så snabbt går det inte. Nej, jag vet inte. Det tar lite tid. Men den får stå ute nu och puttra en liten stund och så får vi stänga av den och så får vi gå ut och kolla i oljestickan sen då. Va? Så att den... Nu kanske den ryker och så här då. Får man se. Jävlar vad lätt den tänder. Full såg. Som en potta skit så, men den behöver ja, ost. Ja, Den behöver och köra 10 minuter där ute. Jävlar vad rökigt. Mm. Kanske den börjar gå lite mer bättre sen också då. Och sen vet man inte hur den har gått tidigare, det har jag ingen aning om. Nej, det är klart. Jag har kört så här också, det vet man inte. Va? Jag tror imorgon så ska vi nog ta en liten kärnmaskin där tänkte jag. Ja. Och vi ser hur vi gör huvudet nästan. Det är varken för varmt eller för kallt. Det är riktigt lagom. Ja, kan man ju säga. Ja, faktiskt. Ja. Det är verkligen perfekt. Det var ju Husqvarna. Vi kollar vad var det med den? Drivmotorn. Drivmotorn. Och den fick också in ur den här. Den måste vi kolla på om vi har fått delen till den nu. Ja. Kommer jag mellan här nu? Här ska ju inte egentligen stå några. Alla maskiner ska stå där inne men det är ju fullt. Jag tror jag gör den snabbt efteråt här. Så blir vi av med den. Och det är mycket maskiner ute i färdiga maskiner eller? Nja. Och det har fullt eller? Nej, jag tänkte inte bara. Alltså, jag hämtade bara den som stod längst ut där så att jag hann inte se runt så mycket. Men nej, jag skulle inte säga att det är fullt direkt. Ja, det där ja. Samma som han har på sin Scandi. Det var det sjukaste. Exakt likadant. Ska vänta för den blir klar. Kanske vi kan ta den här snabbt. Så lätt som ett tröskel. Eller hur? Ja. Sådana snabba små jobb som det är gött att blåda dem va? Mm. Ja.
Och bensinen har ju rasat i pris. Har den? Jag tror vi är nästan billigast. Vad står det där? Fan, jag kan inte se det. Vet du. Jag kanske kan zooma in här. 1538 eller någonting va? Fan, jag kan inte se med när jag zoomar in för fan. Jo, 1534 tror jag det står. Ja. Jag tror vi har 30 bra pris här nu på både bensin och diesel. Vi kör ju något som heter Paroj. Gör vi. Här har du felet. Och så menar allt skrammer. Jaha, den där sitter helt löst. Ja, den är helt kast. Muttern är va? All right. Så försöker jag skruva upp den. Och det går på något sätt. Den ser plastig ut. Är det plastmutter eller? Ja, det är plastmutter. Det var det sjukaste. Men det var inga problem det inte. Nej. Det var det sjukaste jag sett. För det ska egentligen sitta styrtappat så de har förmodligen kört på någonting va? Ja, okej. Det är därför det blir så här. Så det ska ju sitta 2 styrningar i här. Hänger du med? Ja. Så den sitter fast i där. Ja, okej, ja. Och den har de ju kört sönder hela den axeln där då va? Ja, det var inte så bra. Nej. Och då får man antingen får man dra det hårt och så får de vara försiktiga när de jag tänkte om man skulle kunna lägga en filbricka där, det kunde ha gå kanske. Får den ju lite mer bett där va. För jag har inga sådana. Jag tror inte jag har några sådana va. Vänta lite, jag har ju på. Kom. Jag har ju på skumpmaskinen står det här. Ja, just det. Det låter ju som fan ljuddämpare. Ja, det låter jävligt Men skumt. de låter så det är billigt. Ställa foten där på. Nej. Vänta kvar lite. Okej. Ja. Som sagt, jävla fint väder. Helt galet. Men den där låter ju som en jävla potta skit alltså. Hon kommer säkert redigera bort allt oväsen och grejer så att men den är där och ryker och puttrar och låter som skit helt enkelt. Men ni ser ju, vädret är ju... Svensk sommar hörni. Spenderar jag med den där jävla galningen. Jag släpper den där. Ja. Vad ska jag säga? Just det. Kommer glida så vet du. Är du med? Mm. Den ser vass så fin ut också. Ja, det gjorde den faktiskt.
Jag har ju kört så länge, det vet man inte heller. Va? Ja, nej. Åh jävlar. Jaha. Den ska inte dras åt den kniven. Så. Nu ser vi den. Hej Becka. Ja, det är inte bra. Prisat. Ja, du får ju vänta bara. Ja, men jag ringer upp där så att jag hej. Så. Det här går ju som en riktig batteri så. Ja, den lät inte helt bra. Jag ska se, det finns lite inställningar att göra på gasen där ute då. Det går som ett riktigt arsle. Nu är den klar. Vi går på den. Slänger ut den sen utanför. Så. Vi får skruva lite på den. Sen får vi avrunda den här filmen för jag tror att inte den kommer läcka in av bensin. Det får vi se imorgon i så fall. Så den står här över natten. Ja. Så får vi höra med henne om hur hon vill ordna detta. Det är riktigt bra faktiskt. Ja, men du ser. Ja. Då hänger vi på huvudet. Vad var det där? Vad var det där? Så får den stå här nu inne i natt. Så får vi dubbelkolla den imorgon om det har läckt in då. All right. Ja. Det är det enda vi kan göra. Kanske in på den då. Vad bra. Yes. Ska vi ta några kommentarer eller? Kan vi göra. Nu har vi 31 960, snart 32 000 idag här. Oh shit alltså, det går verkligen uppåt alltså. Ja, det gör det. Man hinner inte med nästan. Nej, det är så kul. Nej, alla följare är så jävla underbara alltså. Det är den som skrev... Så vi ser här, när vi var ute med båten, du vet. Tack för ett underbart klipp. Han heter Niklas Olsson Still.
Tack för ett underbart klipp. Det är som när jag åkte skärgårdsbåten i Karlskrona. Ja. Och så är det en som skriver Isa är väl inte i Fjärås. Det är Säterna. Det är självklart att det är Säterna. Jag sa ju fel, vet du. Okej. Som vanligt när jag säger någonting. Ja. Sen har vi Lama, eller vad heter det? Affia. Jättebra jobbat, men när ni lossar på knivdisken så använder ni 13 mm på ovansidan. Vad var det för storlek på den fasta nyckeln under knivdisken? Ja, det var på någon Robit där. Jag hoppas ni ser detta då. Och där är storlek, det missar vi att skriva ut eller nämna. Där är 24 där, va? Ja. Under där. Då kan man låsa knivdisken på en Honda Mimo då. På alla Honda Mimo robotar. Jajamän. Sen har vi Kalle Kennås. Suveränt video, väldigt bra och tydligt förklarat. Nu går maskinen som vanligt nytt igen. Har kollat antal på era filmer. Och ni är väldigt underhållande och informerade. Ja. Informella kanske ska stå. Ja, precis. Han kanske har skrivit fel också. Ja, eller så är jag som säger fel. Ja, det kanske var mix. Ja. Sen har vi Velo Dynamik. Vad är det för skillnad på skruv och bult? Och så smile-tecken. Det är jag som säger fel hela tiden. Men det är lätt att säga det. Jag vet ju för fan vad skruv är och vad en bult är då. Det vet du också. Ja. En bult är ju liksom en mutter och hänger. Och en skruv är ju liksom träskruv. Ja, exakt. Ja, exakt. Men, jag menar, jag har på skruvat hela mitt liv. Jag vet precis vad det är för något allting. Men du vet när du har en kamera i nyllet. Då har några som står och tittar på den. Och kunder som har kommit in. Och det blir stressat, då blir det lätt att jag slänger orden fel. Ja, men så är det ju. Och pressat läge, svetten rinner, man är hungrig, man vill hem. Och så ringer båda telefonerna. Då blir det lätt att en skruv blir en bult och bult. Och det får vara så. Ja, men så är det ju. Alltså, man snubblar på orden ibland helt enkelt. Det är ganska mänskligt. Sen är det Erik kommenterar, såg ju bra ut i vattnet. Vad är det? Ja, det såg du båten och hoppade i vattnet? Ja, exakt. Ja. Men så skriver han så här då, så bra ut i vattnet, saknade bara att gräsklipparmannen och Becka skulle hoppa tillsammans. Ja. Men nästa gång, plötsligt så händer det. Ja, jo. Ja, du tog ett jävla dopp du. Ja. Kläder och allt. Det var jävligt gott. Det var mitt första dopp. Ja. Jag hade badat den på kärringen. Jaha, okej. Det var som fan. Maneter och jag stoppade i tån där. Det var ju svinkallt. Jaha, okej. Och alla bara, 18-20 grader. Alltså, fan. Du vill ha badhusvärme? Ja. Jävlar. Okej. Sen har vi Mats Lindahl. Klämringsbussning. Ja, det var den gula maskinen gjorde. Skitmaskinen där. Bajsmaskinen. Lossa pinnbultarna och skicka ner det andra hålet. Stoppade direkt så lossade direkt bilviken. Ja, det är klart jag skulle gjort det. Jag tänkte inte så långt. Hade jag bara fått tänka lite där så hade jag ju löst det självklart. Det är klart att det var en klämringskoppling då, va? Så är det. Sen är det en till här, Johan, som kommenterar Isa är väl inte i Fjärås. Nej, det är det inte. Det är det inte. Ja, det är bra. Det blir tillrättad här, vet du. Ja. Bolarsson. Hej på er. Såg Jakob i Falkenberg hade en kall öl till dig. Ja, det är gött. Ja, han har varit nere på bilträffen där nere då, vet du. Jäklar. Ja, det är så fina kommentarer. Jag kan inte räkna. Alltså, det är väldigt fina kommentarer. Allt då, va. Sen är en som skriver Micke 300. Lyngen är 50 meter djup på sitt djupaste ställe. Ja. Ser helt underbart ut i den världen. Jag trodde det var 90 meter. Jag trodde det var Sveriges djupaste sjö. Det kanske är kallaste sjö då. Okay. Men 50 meter redan. Det är ju rätt mycket för en sjö så. Ja, det låter rätt mycket faktiskt. Ja, sen var det någon annan som skrev här att det var någon annan sjö som var djupast i Sverige. Och då skrev han, jag kommer inte ihåg var den kommentaren var någonstans. Nej. Sen var det Kenneth Eriksson kommenterade, såg att du var inne på Mekonomens hemsida när du tittade på tändstift eller mer bla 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 bla. Det var ju bara för jag var där inne och jag handlar inte det heller. Men det är jättebra att ni skriver dessa då, va. Här har ju han skriver här att det finns ett mer ekonomiskt alternativ. Är Mekster som har sitt svenska lager i Strängnäs när man handlar delar till bilar.
under halva priset på vissa grejer då. Va? Och det är jättebra. Ja, det är bra. Det är bra för våra följare att få bra tips då. Va? Ja, men så är det. Vi har en hel del tips, men vi har ju inte, alltså, de har ju väldigt mycket bra tips. Va? Ja, ja. Så det är väldigt bra allt det här. Va? Sen är det Dagnet. Jag har också en sån Fabia. Det ska vara 3,6 liter olja i den. Har det gött, skriver han då. Men detta var ingen Fabia, det var en Octavia. Ja. 1,6 och det skulle vara 4,3 liter tror jag. Så det är nästan en liter till där än vad han har i sin Fabia då. Va? All right. Sen har vi massa som Fredrik har vi. Äger du verkstaden? Frågetecken. Han har vi inte svarat heller. Nej. Vi äger inte verkstaden, men vi äger företaget i verkstaden. Och så vi hyr av, kan man säga, av Lantmanna i Fjärås då. Så det är våran verkstad. Fast vi gör ett samarbete med Fjärås Lantmanna. Väldigt krångligt det där. Ja, man kan säga att vi har jobbat med dem nu sedan 2012. Och de är väldigt starka, har mycket kunder och bra rykte och grejer där inne. Så de löser jobben, kunderna till oss. Så har det varit under alla år. Nu har vi byggt upp det här ryktet själva de sista 5 åren då. Men jobben går ju via Fjärås Lantmanna och går ut via Fjärås Lantmanna då. Och så jobbar vi på provision kan man säga. Och vi har en väldigt bra deal med dem då. Så, och de är väldigt bra där inne allihopa då. Så är det, vet du. Sen är det någon Emil som skriver här på bilen. Det kanske inte ska... Det står hottentott. Hoppas den landar rätt. Känsliga och stöttande tolkar det kanske helt fel. Kul att pojken vill vara med och lära sig. Du har sagt det i något klipp där. Ja, det är säkert. Jag har inte ens sett det. Men det är så mycket grodor som kan hoppa ur den här munnen. Eller våra munnar ibland. Och vi menar ju verkligen inte det. Ibland kanske vi inte fattar ens vad ord betyder. Förstår du vad jag menar? Ja, men så är det. Det är sådana slangord man slänger ut sig. Och jag fattar det att det är väldigt många som tittar. Och det är en del som kan bli helt upprörda. Men det är ju inte vår mening om vi säger något ord fel. Va? Det är helt mänskligt. Framförallt i en stressad verkstad. Va? Det kan flyga ut vad fan som helst med den här munnen. Va? Och gör det på film så beklagar vi framåt i tiden. Va? Eller hur? Ja, absolut. Sen är det någon annan som skriver härligt med lite kvällsjobb. Sen har vi det är ju du som har skrivit här. Helt galet vad man måste kunna lära sig om bilar. Ja, just det. Läck. Ja. Ja, det är för jävla hemskt. Har Urkus. Ja, men det är mitt användarnamn där. Min katt heter Urkus där. Urkus. Ja, så då tänkte jag, men fan, jag kör det som användarnamn då. Så det var ju många år sedan jag skapade det där kontot, vet du. Sen är det Christer Gustafsson. Detta tempo är bra för hälsan, Nicke. Och det kan jag hålla med om då. Va? Och sen har vi Claes, mitt och frugans favoritprogram och så vidare, så vidare, så vidare. Helt otroligt fina kommentarer. Jag är så lycklig för detta. Det hade ju inte varit roligt om hälften av kommentarerna var skit, va? Nej. Jag har nog nästan stängt av det här jävla kommentarsfältet och bara kört, va? Ja, men nu så. lever jag för de här kommentarerna. Åker hem och tittar på filmen, läser vad alla skriver. Eller hur? Ja, men sen så är kan det. det vara några småtykna grejer, men det får man ta, va? Ja, men så är det. Alla är vi olika, va? Det kan vara grejer vi har gjort fel här och vi kanske inte har tänkt på det och så. Vi är vanliga människor. Ja. Men vi har otroligt mycket att lära ut och framförallt lära till dig, Alex. Så Ja, vi kan gå vidare i det här sen, va? Ja, det hade varit jävligt Så vi pratade om intressant. det i morse att vi börjar nu i veckan och börjar och lära dig att byta tändstift, olja, filter och sådär. Vi tar några klipp på som vi har inne här då. Så börjar den här servicegrejen. För du kan inte lära dig att hitta ett fel. Det får komma, det kommer ju av sig själv, förstår du vad jag menar? Ja, exakt. När man hör motorer och ditt och detta. Du får liksom, är en vajer trasig? Ja, du är den ju trasig. Du ska den bytas då, va? Ja, jo. Men om den går oroligt upp och ner, då blir det lite problematiskt för dig att lösa det då, va? Ja. Så du får ju försöka hänga med och titta när vi filmar också och lära dig den vägen också då. Ja, man försöker ta in så mycket som möjligt. Ja. Men det är så jävla många olika maskiner, Ja, jag olika fattar det, grejer. jag Så att fattar det. Alltså, det är väldigt mycket. Så att jag vet, det är det är en härva av problem. Black Wolf, vad fan är det? En typplåt. Det måste ju vara på den slaghackan. Ja, jag tänkte ju säga det. Måste ju varit. För vi letade efter en sån där. Men det är en granne hemma så jag får ge den här och bara klistra på den. Ja. Nej, men jag tror vi nöjer oss så här. Jo, det har kommit massa kommentarer med massa mejl. Bland annat
Vi har flera företag som vill samarbeta med oss. Men det är på grejer som jag känner att jag vet inte om jag så jävla har lust med det då. Vi hade ju de här, det finns ju de här Segway, vet du vilka det är? Ja, jag känner igen märket i alla fall. Ja, precis. Och de är säkert jättebra de maskinerna. Men de har ju kontaktat oss nu i helgen och vill ha ett samarbete med oss. Skicka en maskin till oss och så får vi den maskinen och så får vi göra en bra video och det då. Aha, okay. Men jag känner det att kan jag inte de märkena då jag vill inte uppmana mina följare att köpa den maskinen. Förstår du vad jag menar? Nej, men så är om det. jag inte vet hur den fungerar. Och jag måste ha kört den ett par år. Förstår du vad jag menar? Ja, exakt. De här samarbetsförslagen är nästan... Jag kan inte göra detta. Nej. Det går inte. Men jag vet många andra youtubare, de tar in vilken skit som helst. Vet du. Nu säger jag inte att Segway är skit, för det är ingen skit. Segway är ju ett bra märke, va? Men de tar in allt möjligt och provar och det är trimrar och motsågar och det funkar jättebra i 1 minut. Så man vet inte hur det är i framtiden, hur det är att få tag i reservdelar. Är det många återförsäljare? Är det mycket verkstäder i Sverige? Ja, om du köper den uppe i Stockholm, finns det någon verkstad uppe i Stockholm? Eller måste du skicka en hel jävla maskiner varje gång det är fel på den? Förstår du? Ja, men exakt. Det är massa parametrar och det har jag järnkoll på och jag kan inte ta in en sån maskin. Nej. För att jag ska få den maskinen då, va? Det kanske kostar 30-40 tusen, inte fan vet jag. Nej. Men det är inte värt pengarna, förstår du vad jag menar? Nej, men så är det. Det är inte det. Utan jag ska höra av mig till dem och ni kanske till och med tittar på detta, ni från Segway där, va? Och jag kommer ringa er och prata med er. Ett förslag det är ju att de kanske kunde skicka maskiner till oss. Så kunde vi göra en presentation av maskinen. Men vi vet ingenting om maskinen och vi lovar ingenting om maskinen. Och så kunde vi lotta ut den till en av våra följare istället. Ja, men absolut. Så kan han göra det jobbet. Ja, exakt. Eller? Ja, och så kan vi åka hem till honom om ett par månader och fråga hur har den fungerat? Och är du nöjd? Då kan du rekommendera den till andra. Och ja, exakt. Ja. Då har inte vi gjort någonting, va? Nej, det är en annan sak. Det är en helt annan sak, va? Men ni som tittar, som har reservdelar online, rembutiken, alltså när det är verktyg och sådana grejer, fan hör av er till oss då. Så där kan vi hjälpa till att marknadsföra grejer eller visa grejer hit och dit. Men inga okända maskiner som inte kan då, va? Men Ryobi hade kunnat höra av sig. Ja. Men att trimma eller någonting, de kan ju vi de maskinerna. Ja, men det är klart. Och vi är svinärliga. Skickar de en maskin som är dålig, då säger vi det att den är dålig. Punkt slut. Ja, men så är det. Då får det väl bli skit av det. Eller hur? Ja, jo, men vad ska vi göra liksom? Ja. Vi måste ju vara ärliga. Ja, precis. Så att... Jag vet inte hur många grejer vi har fått nu. Vi måste ha fått ett 20-tal i alla fall de sista månaderna. Ja, mycket troligt. Som har hört av sig om det ena och det andra, va? Men vi växer så det knakar och det kommer bli ännu bättre. Ju mer prenumeranter, ju mer blir folk sugna på att vi ska visa grejer då, va? Ja. Och alla grejer kommer vi dela ut till följarna. Pang! Utan tvekan. Det gäller allting, va? Så jag tror, denna veckan så tror jag faktiskt Solo by Alko kommer ner. Jaha, okej. Med ett gäng maskiner. Intressant. Trimrar, alltså fina grejer, alltså dyra elgrejer då, va? Det är trimrar, det är gräsklippare och det är häcksaxar tror jag, och kanske motorsågar och lite grejer. Så ska vi se vem som kan vinna det då, va? På något sätt. Vi får låta ut det. Men vi köttar inte mer nu, utan jag måste gå på nästa maskin. Så glöm ni inte gilla och hypa. Hitta den här knappen, hypa hela tiden. Så får ni oss att gå framåt ännu mer då, va? Ju mer hypningar ju bättre är det, tydligen, eller? Ja, men så är det ju. Ja, man pressar YouTubes motor kan man säga. Ja, okej. Som tvingar ut videos. Vi kopplar på en turbo där. Ja, exakt. Ja, men lite så. Precis. Hype-turbon. Ja. Så får du ha det så jävla bra och jättekul att vara tillbaka och jättekul att springa hem och kolla ikväll hur det har gått för denna filmen då, va? Och läsa alla fina kommentarer och allting. Så tusen tack för att ni finns och vi hörs imorgon igen. Ha det gött. Hej då allihop. Hej. I en verkstad i Fjärås där gnistorna slår står gräsklipparmannen sedan 35 år. Skruvar och händer med olja och stål. Vi lagar det mesta, det är liksom vårt mål. Motorn den hostar, kniven går snett, men vi vet exakt hur man får allt rätt. Från gammalt tjänare till nyaste snitt. Vi ger maskinerna livet tillbaks igen mitt i ett snitt. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Gräsklippare, motorsågar
Crossfit-sväng års erfarenhet, ja det sitter hårt. Motorsågen skriker men kedjan är slö. Vi filar och fixar tills den sjunger igen. Jo, trimmen den vägrar, vill inte starta alls. Men vi känner ljudet, det sitter i hals. Högtrycksvätten tappar tryck och mod. Men vi skruvar lugnt, vi vet vad vi gör. Helt god, här stressar vi inte, tar det steg för steg. För kunskap slår alltid igen vägarnas väg. Gräsklipparmannen i Fjärås, vi lagar det som går. Verktyg, maskiner, sånt andra ger upp på ett år. Från villa till verkstad, från proffs till amatör. Vi får maskiner att leva, det är det vi gör. Vi startar en YouTube-kanal mest för skoj. Tänkte några klipp, det blir väl lite stoj. Men plötsligt exploderar både visningar och ord. Kommentarer, feedback, folk över hela vår jord. Ni lär oss, ni hjälper, fortsätt som ni gör. Det värmer mer än man någonsin kan tro eller bör. Så kameran rullar bland skruv och bensin. Verkstad och vardag helt utan maskin. Fasad, jag menar. Det handlar inte bara om muttrar och ljud. Det handlar om yrkesstolthet, respekt och mod. Att visa hur saker funkar på riktigt som förr. Inte bara byta, utan förstå varför. Sista refrängen i Fjärås, vi står kvar än idag. Med händer som kan och ett jävlar anamma lag. 35 år i verkstadens ljus. Från första start till sista skruv. Det här är vårt rus. Om din maskin ger upp och säger nej, du vet vad du ska. Kom till oss, till mig. Gräsklipparmannen i Fjärås, ja det är vi. Reparationer, passion och lite YouTube-magi. Gräsklipparmannen